Direkt in i hetluften, Sanna. Din 12:e fråga för 225 000. Vilket land heter Dehan Minguk på sitt språk? Mongoliet, Laos, Sydkorea eller Filippinerna? Nu läser jag frågan en gång till. Gör det. För mig själv här. Återigen så har jag någon känsla för att... Jag vet inte varför Mongoliet tilltalar mig. Men den känslan kan jag inte gå på nu. Och jag har ju bara en livlina kvar. Så. Här blir det till att ringa en vän. Vem kan det här? Då tror jag att det blir Erik, min kollega på jobbet. Ja, du är speciallärare till yrket på gymnasiet. Ja. Och han är vad då? Han är geografi- och idrott- och hälsalärare. Oj. Så jag tror att den här, det tror jag skulle tilltala honom. Och jag ingen aning. Jag har en jättesvag magkänsla. Mycket möjligt att det här är svårt även för en geografilärare. Det kan det vara. Ja, det är Erik. Hej, det var Rickard Sjöberg, postkodmiljonären här. Hej Erik. Hej. Vad härligt att ha dig på tråden här, och det tycker verkligen Sanna också. Hon står på 150 000 kronor och har fått frågan för 225 000. Oj då. Ja, precis. Så det gäller mycket pengar här nu. Hon ber om din hjälp. Är du redo? Ja, jag försöker vara det. Ni har 30 sekunder på er från och med nu. Vilket land heter Daehan Minguk på sitt språk? Daehan Minguk. Mongoliet, Laos, Sydkorea, Filippinerna. Oj. Det kan jag faktiskt inte. Vad heter det? Daehan Minguk. Nej, jag får ingen bra känsla av det faktiskt. Tyvärr. Då har jag inte det. Där försvann han. Där försvann han. Och där försvann sista livlinan. Och jag var så säker på att han skulle kunna hjälpa mig. Men det är som det är. Jag tänker inte chansa här. Jag är jätteglad ändå. Jätteglad. Jag tycker det har varit så roligt. Men jag får lov att stanna här. Då säger vi grattis till 150 000 kronor, Sanna. Bra jobbat. Och skicka iväg din chansning här, får vi se vad... Jag chansar bara vilt på Mongoliet. Mongoliet i alla de här länderna har ju ganska komplicerade inhemska namn på sitt land. Så att det var inte jättekonstigt att han inte kunde det här, din kollega. Mongoliet är fel svarat. Du skulle sagt Sydkorea. Ja, du ser. Det skulle tagit dig upp till 225 000 kronor. Men nu blev det 150 000, och både du och jag vet att din Anders jublar över de här båtpengarna. Visst var det så? Ja. Va? Sitter han där och jublar nu? Han sitter och jublar. Han gör vågen där, vet du. Du får gå och krama om honom alldeles strax. Tack så mycket, Sanna, för att du var med. Du går härifrån med 150 000 kronor. Tack så mycket.